Sådär, jag ska lösa ekvationen. Och då tänker jag x i kvadrat lika med 81. Hur får jag veta vilket tal som multiplicerat med sig själv ska bli 81? Jo, genom att ta kvadratroten. Så x upphöjt till 2 lika med 81. Så måste x vara lika med kvadratroten ur 81. Och eftersom det här är en jämn exponent, det är en 2, så kan svaret antingen vara positivt eller negativt. Kvadratroten ur 81 är 9, så x är lika med plus eller minus 9. Så min första lösning kan jag skriva som x1, den är då minus 9. Och min andra lösning, den är lika med plus 9. Så där har jag mina två svar och jag måste svara båda.